I serien Pelle presenterar möter jag företagare i Falun och pratar om företagarlivet. Om dåtiden, nutiden och framtiden. Hörrni, här är Pelle presenterar igen intervjuserien med Faluföretagare, nu ute även under Faluns företagarvecka. Företagarveckan som är en vecka full av inspiration, kunskapande och samverkan och fokus på företagare och företagande. Ja, här i baksätet på elbilen så sitter nu Anna Staffansson, eller om ni så vill, innehavaren, ägaren. Hon som driver den lite speciella frisörsalongen i Enviken, Staffas Anna, hennes Saxokam. Ja. Ett underbart namn. Hur kom det till? Ja, men det var ju så att vi behövde ha ett lite äldre namn. Och det fanns en Staffas Anna i min mans släkt. Hon var redig kvinna med fint hår och hon var liksom rejäl och hade gillat det här liksom. Så vi pratade med hennes barn och de tyckte absolut att vi skulle ta det namnet. Så då blev det det. Och den här salongen, den är speciell. Den korta versionen, berätta, hur är den inredd? Hur har du hittat alla saker? Alltså det började ju med att jag ville jobba hemma, vi ville jobba lokalt och använda återbruk så långt det var möjligt. Sen har ju vi en vurm för 50, 40, 50, 60-tal. Och då blev det ju så att vi letade grejer land och rike runt och har ju hittat allt som vi behöver. Så att det är stolar från Alfta, det är speglar från Bollnäs, det är lampor från Nordmaling, en kassadisk från Örebro, en toalett från Rättvik. Ja, vi har åkt runt lite. Det är som att gå in i ett museum och sen är det inte bara äldre frisörsalongsgrejer. Det är musikaliska ting också, för du har en sån sida. Berätta om den lite kort. Ja, men man kan säga att jag står med en fot i rockabilly blues-genren och den andra foten i punken. Min man är ju rockabilly blues-gitarrist och jag är punkbasist. Och sångerska. Det är inte det många som tror. Nej, det kanske man inte kunde gissa. Det här företagarlivet då, hur bra trivs du med det? Alltså jag trivs bra med det. Jag trivs väldigt bra med att kunna välja mina dagar, mina tider. Att familjen får gå först, att livet får gå först. Att det inte är så himla viktigt att tjäna jättemycket pengar, utan det ska kännas bra. Och dina kunder, vad finns att säga om dem? Ja, men de är supergulliga, allihopa. Det är allt från 1,5, det är väl min yngsta kund, till 96, det är väl min äldsta. Och de kommer från stora delar av landet också? Ja, de kommer från runt närliggande såklart då. Det är Enviken, det är Linghed, det är Sumbån, det är Rättvik, Mora, Falun såklart då. Mm. Och sen har jag någon stockholmare som åker och ja, lite sådär då. Mm. Så det är kul. Jag kanske brer på för mycket här, men de kommer lite här och varifrån, för ditt sätt att jobba är lite annorlunda, eller hur? Mm. Jag valde ju att jobba ekologiskt när jag fick välja själv. Så att jag har inte certifierat mig mot grön salong, för det är lite dyrt och jag är så liten. Men jag jobbar så mycket jag kan efter deras riktlinjer. Så det är ekologisk hårvård och ett snällt tänk. Och så inspirationen, vad hämtar du den ifrån? Jag tänker på att många utav dina kunder också, de vill ha lite speciella frisyrer som det kanske såg ut för. Ja, absolut. Det är ju, jag har ju en vurm för att klippa 40-50-tals frisyrer, ibland 60-tal, också väldigt kul. Det är min klassiska Enviksfrisyr då, som en ganska clean rockabilly frisyr. Som man ju de senaste åren har sett även på Södermalm i Stockholm. Så den har ju liksom spritt sig, kan man säga. Ditt sätt att hämta energi, är det musiken eller har du några andra saker som du gillar vid sidan om jobbet? Jag har så många saker. Men det är absolut musiken. Vi har precis, jag och mitt band, köpt en keramikugn.
Så att nu kommer vi att ha lite keramikkvällar, börja bränna lite egna, kanske merch för bandet. Kanske något man kan sälja på salongen, jag vet inte. Och sen stickar ju jag supermycket, handarbetar. Jag älskar ju den här kombinationen med punkmusiker och så keramik och stickning. Jag håller på med olika Susie Rowan-vantar nu som vi ska kunna sälja när vi väl får komma ut och gigga igen. På väggen i din salong så hänger ett gesällbrev också. Vill du utveckla det där ännu mer? Ja, det känns ju viktigt att ta gesällbrev när man är frisör. Det tycker jag att alla ska göra. Det är lite ett kvitto på att man ändå är i sitt hantverkarskrå uppnått en viss nivå. Och jag är nu på gång för våren här att ta ett mästarbrev också. Så har jag liksom gjort mina, det är den utveckling jag kan göra nu som frisör. Sen får man ju gå kurser och såklart och hänga med andra frisörer. Hur svårt är det då? Hur stort steg är det? Alltså jag vet inte. Det kanske är jättesvårt. Men jag tänker att jag har ändå jobbat med det här i många år nu. Och jag tänker att det borde gå vägen. Ja. Jag brukar fråga också ibland om företagsklimatet i Falun. Men vad säger du om företagsklimatet i Enviken? Det finns många företag det där. Det finns många företag. Och vi har en superfin intresseförening nu. Med många aktiva tjejer framförallt. Det har liksom de här äldre männen har klivit tillbaka. Nu är det brudar som styr där. Så att de kör företagarfrukostar och de kör happenings. Jättekul gäng. Nu närmar vi oss Carl Larsson-gården. Vad har du för relation till den? Alltså, fantastisk konstnär. Jag kan inte säga att jag har varit där jättemycket. Så det blir ju roligt. Jag tänker mig att du är en konstnär. Ja, men det kanske jag är. På något vis. I alla de här sakerna som jag ju håller på med. Vi går ut och kollar. Vi gör det. Det här året så firar världsarvet i Falun 20 år och det är rätt passande då att vi nämner det under Faluns företagarvecka. Nu Anna så har du fått komma till Carl Larsson-gården igen. Det var inte så många gånger men du har varit här. Jag har varit här men Det är länge sedan. Nästan som man får skämmas när det är så på ens egen bakgård nästan. Och några av dina kunder bor alldeles granne med Carl Larsson. Det gör de. Vad finns att säga om dem? De klipper gräset ofta. Ja. För att hålla fint för turisterna. Ja. Vad säger du om det här som den konstnär du är? Ja, men det här är ju så himla vackert. Och det är ju liksom något att vara stolt över på något vis. Att vi har det. Jättetack för att du var med idag Anna. Och lycka till framöver. Tack så mycket. Hoppas vi ses.